Enligt Bibeln så mäts generositet inte i hur mycket vi ger, utan hur mycket vi har kvar. Jesus sa att den här änkan som la 2 kopparslantar gav mer än de rika som gav massvis med pengar. Inte för att det var större summa, utan för att hon faktiskt gav allt hon ägde. Så även om det är fantastiskt bra att rika ger pengar förstås till de fattiga och lindrar deras nöd, så är det inte bra om man har massa pengar kvar för sig själv som man skulle kunnat ge till de som lider nöd. Det är ett tema som återkommer genom hela Bibeln. Det finns 2000 bibelverser ungefär, drygt 2600 tror jag det var, som talar om att bekämpa fattigdom och skapa rättvisa. Så det är något som ligger på Guds hjärta. Och det är jätteviktigt att vi tar till oss det. För idag så är det så sjukt många som lider ute i världen. Det beräknas vara 800-900 miljoner människor, nästan 1 miljard, som är extremt fattiga. Och det är ett begrepp som FN har kommit på, som innebär att man lever på mindre än $1 om dagen. Ungefär 7 kronor. Om man lever på mindre än 7 kronor per dag så går det inte att leva ett värdigt liv. Utan väldigt många av de här går ständigt hungriga. De är undernärda. Lägger sig hungriga varje kväll. Väldigt många av de här människorna saknar rent vatten. Och allt det här leder förstås till sjukdomar. Det är väldigt många som lider av fullt botbara sjukdomar. Det finns ingen vård att tillgå. Och det leder till att många dör en alltför tidig död. Det är faktiskt så många som 16 000 barn som dör varje dag av hunger. Mm. Och många av de här är drabbade av konflikter direkt eller indirekt som ytterligare spär på misären. Så det är oerhörda problem som vi har i världen då. Och varje Jesu lärjunge är kallad till att passionerat engagera sig för en bättre värld. Som inte bara lite grann, utan man gör så mycket man kan eftersom det är så många som lider, och Jesus har uppmanat oss att älska alla människor som oss själva. Och då innebär det, om vi liksom har resurser att ge, så ger vi dem. Det står till exempel i 5 Mosebok kapitel 15 om att ge till de fattiga, och där säger Gud att om vi ser någon som lider nöd och liksom inte hjälper den personen utan stänger vårt hjärta, då kan ju den personen komma att ropa till Gud, och så kommer synd att vila på oss. Så det är som väldigt allvarligt. Så därför är det så viktigt att vi låter oss fyllas av den helige ande till att utrustas till att bekämpa fattigdom, skapa fred, skapa en bättre värld. För det är oss själva förmåga oss inte, utan det är endast genom nåd. Det är genom att vi fylls av Guds kärlek så vi kan sprida kärlek vidare. Guds vision är, enligt 2 Korinthierbrevet kapitel 8, vers 14, att det ska vara lika för alla. Att ingen ska behöva lida nöd, att ingen ska behöva dricka smutsigt vatten eller lägga sig hungrig varje kväll. Utan att det är lika för alla och att alla får leva ett värdigt liv. Så som sagt, det här innebär liksom ett engagemang som uttrycks i hela livet. När vi förstås ger till organisationer som hjälper för att förbättra världen. Just nu pågår en torka i Somalia och Etiopien och Kenya, det som brukar kallas för Afrikas horn. Och det är väldigt många biståndsorganisationer som gör jättebra arbete där. Jag har liksom läst många rapporter från vad till exempel PMU, Pingstkyrkans biståndsorganisation, eller Läkare utan gränser, eller UNICEF och andra gör där nere. Och det är jättebra. Så det är liksom värt allt stöd. Sen är det också viktigt att tänka på att
Vi påverkar hur världen fungerar och vi påverkar de fattigas livssituation på så många olika sätt. Till exempel när vi handlar grejer. Jag och en kompis, vi driver en hemsida som heter Rättvis Elektronik. Där vi uppmärksammar vilka problem som det finns i elektronikindustrin. För att det finns rätt så mycket problem. Och liksom det övergripande problemet är att inget elektronikföretag, vare sig det är Sony eller Nintendo eller Samsung eller Apple, kan säga liksom våra produkter har tillkommit utan att det har varit dåliga arbetsvillkor. För att liksom, det är så utbrett att folk arbetar hur länge som helst för så lite lön i asiatiska fabriker, så att det liksom det, hittills har inte kommit ett enda företag som kan säga liksom vi använder oss bara av bra fabriker. Det är helt stört eftersom liksom vårt samhälle är så beroende av elektronik. Så liksom då är det jättebra att man kan köpa second hand. Mm. För då bidrar man inte till de här dåliga arbetsvillkoren. Det var därför som jag köpte kameran som Hannes skulle vara med på Blocket igår. Det är sjukt bra. Även liksom när man handlar kläder så kan man tänka på det liksom, köp second hand. För att då vet man att då kommer det inte bidra till dåliga arbetsvillkor. Och även om man liksom, när man köper mat och sådana livsmedelsprodukter. Ni känner kanske till rättvisemärkt Fairtrade. Det är en bra grej. För då bidrar man inte till typ barnarbete och slavarbete och sådana dumma grejer. Så liksom, att ge till organisationer som arbetar för att förbättra världen att handla schyssta saker och sen inte minst att liksom berätta, fördjupa sig om hur det ser ut i världen och sen sprida det vidare och liksom peppa andra att engagera sig. Men liksom, det står i Romarbrevet 15 att de starka är skyldiga att hjälpa de svaga. Det är liksom, vi liksom måste göra det här. Vi måste hjälpa de fattiga och nödlidande ute i världen. Och då liksom är det viktigt att vi liksom alla engagerar oss i de här frågorna. Och är liksom en röst för de fattiga, som det står i Ordspråksboken kapitel 31, tror jag, möjligtvis 30. Vi ska tala för en fattiges sak. Så ge, handla schysst, berätta om hur det ser ut i världen. Och inte minst, be. Be passionerat för de nödlidande. Be för att världen ska bli rättvis. Att människor ska ta sig an de som lider nöd. Jag har engagerat mig liksom för fred och rättvisa ett par år. Och det jag har märkt är att liksom det finns en risk bland kristna som engagerar sig för fred och rättvisa. Att man liksom tappar bort andligheten. Att man ber inte så mycket och man läser inte Bibeln så mycket. Utan det blir bara liksom att engagera sig för fred och rättvisa. Och det kommer leda till utarmning. Det jag har upptäckt är att när man engagerar sig för fred och rättvisa så är det sjukt irriterande att man inte kan göra det omöjliga. När man har liksom sin vision av hur världen ska se ut så arbetar man för att det ska bli så. Men så är det ständigt detta faktum att människan inte förmår göra det omöjliga. Det kan vara jättejobbigt ibland. Och då är det en sån oerhört tröst att läsa i Bibeln. Ärkeängeln Gabriel säger ingenting omöjligt för Gud. I Lukas kapitel 1. Ingenting är omöjligt för Gud. Mm. Det sjunger också i lovsången. Det är så oerhört viktigt att tänka på när man engagerar sig för fred och rättvisa. Mm. Att om vi arbetar i egen kraft så kommer vi inte lika långt som om vi arbetar i den heliga andes kraft. Och detta är tydligt att Jesus gjorde. När Johannes stöparen undrar om han verkligen var den som skulle komma, det vill säga Messias, eller om man skulle vänta på någon annan, så svarar Jesus enligt Matteus 11: blinda ser, döva hör, lama går, spetälska blir rena,
döda uppstår. Och för de fattiga predikar sitt glädjens budskap. Så de tecken som visar att Jesus är Messias, det är att han gör under. Och att de fattiga blir glada. Och många gånger i Bibeln så går det hand i hand. Att liksom Gud griper in och gör det omöjliga. Det vill säga han gör mirakler för att bekämpa fattigdom. Det finns flera exempel i Bibeln på mat under. När människor får mat på ett övernaturligt sätt. Vi har under Israels uttåg från Egypten, när de går i öknen, så saknar de maten i Egypten. Och då låter Gud dem få bröd, manna, varje dag under hela ökenfärden. I någon av kungaböckerna, första kungaboken måste det vara, så står det om att Elia sändes till en fattig änka. Och änkorna var fattiga på Bibelns tid i regel. Som var så fattig, och det var torka i landet dessutom, att hon och hennes son hade bara liksom lite bröd kvar som de skulle äta den dagen. Och sen hade de inget mer. Så sa hon, då kommer vi dö. Men Elia bad för dem. Och på ett mirakulöst sätt så tog inte oljan och mjölet slut. De kunde fortsätta baka bröd. Och sen har vi Jesus som ger mat åt de 5000 männen plus kvinnor och barn. Och så vidare. Så han var ju lite rolig, vad heter Elia va? Som, han sa ju baka till mig först. Ja, det kanske han sa. Så bara, vi håller på att dö här av svält, baka till mig först. Precis. Jag tänkte avsluta med att berätta om en god vän till mig. Just fick bevittna Gud bekämpa fattigdom på ett mirakulöst sätt. Han heter Mikael, precis som jag. Och vi har varit goda vänner i 2 år. Han är en man som verkligen engagerar sig för fred och rättvisa. Han jobbar i Uppsala stadsmission med socialt utsatta människor. Och så är han ordförande för Kristna Fredsrörelsens lokalgrupp. Så han brinner verkligen för de här frågorna. Och han har flera gånger berättat om när han 1992 åkte på en konferens i Stockholm om det profetiska. Och där var det en man som har en stark profetisk gåva som ropade ut: du som sitter på 7:e bänkraden, andra platsen från vänster, och har glasögon och hästsvans, du heter Mikael. Och Mikael blev rätt tagen eftersom det var där han satt och det var så han såg ut och det var det han hette. Och så började den här mannen profetera. Han sa många saker, men bland annat så sa han: dina händer är en undergörares händer. Gud kommer hela autistiska barn och ungdomar samt döva genom dig. Och Mikael blev ännu mer tagen. Han var liksom väldigt ovan med allt det här. Han kom från Svenska kyrkan ursprungligen, hade precis engagerat sig i den karismatiska rörelsen. Men han tog det här till sitt hjärta. Och sen ungefär ett halvår senare så åkte han till Bangalore i Indien. Det var som ett led i de fältstudier han gjorde för missionsvetenskapen som han läste på Uppsala universitet. Och då, när han var där, så ville han besöka en luthersk kyrka. Han ville se den indiska motsvarigheten till sin egen kyrka. Så han och en liten kille som han träffade där i Bangalore som heter William, de besökte en sån kyrka. Och när de kom dit så tittade pastorn på Mikael och sa: välkommen Mikael, vi har väntat på dig. Och Mikael tänkte förstås rationellt, liksom, ja, men det är ju inte så omöjligt att de har hört att det skulle komma några lutheraner från Sverige. Sådär. Så han frågade: jaha, känner du kanske min professor i missionsvetenskap? Nej, det gjorde han inte. Men pastorn hade inte tid att prata så mycket, utan han tog Mikael och William ut utanför kyrkan och visade dem som en kåkstad runt den här kyrkan. Enkla plåtskjul där det bodde omkring 50 autistiska barn. Och det var barn som hade blivit utslängda från sina familjer, som i sin fattigdom inte förmådde försörja barn med funktionshinder.
Så de här barnen var helt utsatta. Och de hade inte hittat någon annan tillflykt än just den här lutherska kyrkan som tog hand om dem så gott som de kunde. Men det var fortfarande så att de levde i väldigt fattigdom, väldigt misär. Och Mikael frågade, ska vi be? Fastan sa, ja, det är ju därför du är här. Fastan kallade på dem alla och så radade de upp sig. Och så fick Mikael be för var och en av de här autistiska barnen. Och några av dem började tala första gången i sina liv. Hos andra så märkte man ingen skillnad. Men Mikael sa att alla berördes dem av Guds kärlek. Mm. Jag intervjuade honom om det här och la ut det på YouTube. Finns att se, klippet heter Hands of a Miracle Worker, som den här profetiska personen sa. Och Mikael upplevde massa fantastiska saker. Han berättade på den här resan. Han fick åka runt och be för andra människor som precis som de här autistiska barnen levde i absolut fattigdom. Som var väldigt sjuka. Han berättade bland annat om hur han bad för en man som var spetälsk och som hade sår över hela armen. Så här. Och när de bad för honom så försvann såren framför deras ögon. Wow. Det jag älskar att höra de här historierna, det är just för att de talar om när Gud bekämpar fattigdom. Gud älskar så mycket när vi engagerar oss i fred och rättvisa att han själv vill vara med och verkar mirakulöst för att fred och rättvisa ska uppnås i världen. Yes. Det var jag tänkte säga. Så det är liksom, engagera er för en bättre värld. Det är liksom, det är så centralt i Bibeln. Mm. Och Gud vill hjälpa oss göra det. Med hjälp av den heliga ande. Mm. Ska vi ta och be lite kort? Mm. Kom heliga ande. Jag ber att du välsignar oss var och en. Jag ber att du kommer med din kraft och med din kärlek. Jag ber att vi inte ska stänga våra hjärtan för någon som lider nöd. Mm. Så att du griper tag i oss och du använder oss att sprida din kärlek. Oh, Gud. Sprida fred och rättvisa. Jag ber här att du välsignar oss. Utrusta oss. Att sprida din godhet över världen och ditt evangelium. Jag ber här att vi ska sprida ditt evangelium i ord och gärning och i kraften av tecken under. Vi ber att du utrustar oss till att betjäna de fattiga och krigsdrabbade och nödlidande. Använd oss till det, Gud. Använd oss till det. I Jesu namn. Amen.